vad heter du? Jag heter Vanessa. Och hur gammal? 18. Du pluggar antar jag? Jo, ja. Det är sista året nu. På? Gymnasie LBS i Lund. Vad tänker du sjunga idag? En egen låt jag själv har skrivit. Som heter Varning. Okej. Varning för barn. Det är barn. För att få som man vill, för att få det man har, det tjänar inget till. Jag vill inte peka finger, men du gjorde det mot mig. Du tog och tog, men jag fick inget från dig. Du skulle vara min vän, men det tjänar inget till. Både du och jag vet, det är inget vi vill. Inte trodde jag att du var så dum en natt. Allt du sa trodde jag var sant. Det är bättre att ha för få, att låta några gå. Så, det var en ganska enformig låt jag skrivit. Det är tre ackord och så byter ett nytt ackord i refrängen bara sådär. Yeah. Sjunger lite svagt. Jag tycker inte performar ut. Liksom. Man ska ju liksom höra den här låten. Wow, vilken låt. Hon bara, det här, allt har hänt. Men det blir väldigt, väldigt tillbakadraget. Platt. Yeah. Platt. Skulle det kunna vara jättespännande med en tjejkvinnabuske eller något sånt där. Ja, liksom. En ung tjej som gör den här, sjunger på svenska med skånsk brytning. Allt det där går säkert att göra en grej av, men det är så vagt det här framträdandet. Yeah. Det är ju massor med nerver och när refrängen kommer så tar det inte tag. Nej, jag är lite nervös. Mitt hjärta håller på att plocka ut. Men det är för svagt alltihopa och det måste bedöma ifrån. Det och jag tror att det är lite... Det känns som du precis har börjat, jag vet inte var du befinner dig, men som du precis har börjat skriva musik och börjat sjunga. Det är så i början av allting, så att det här är liksom lärobok ett som du presenterar för oss. Och det... Nej, lite längre, men jag har inte kommit så långt med just det. Nej. Säkert kan mycket väl bli producent, det är en annan sak. Du ska absolut jobba med om du är intresserad av det, då behöver man inte själv vara den. Ska vi ta en snabb röstning? Jag säger nej. Jag säger nej. Tack för att du kom. Tack själva. Men det är häftigt med produktion, då fortsätt med det. Absolut. Ja. Ska jag ställa tillbaka stolen? Nej, det tar de hand om. Hej då. Hej.